Josef skjuter jävligt hårt. Men det är bra, han får göra mål på match. Nej men det är bra. Kom precis tillbaka från, från Spanien med U21. Och, nej men det är väl en annan miljö. Andra grabbar i min ålder. Så det är väl det som är kul. Bra väder, bra planer. Kroppen känns bra, allt känns bra. Redo för premiär. Vi har väl tränat på det som vi vill ska funka i matchen. Det har varit en bra nivå och alla är redo för spel. Nej, men jag tycker den har varit bra den här veckan. Ibland så är den inte på topp, men jag tycker att den här veckan så alla ser fokuserade ut. Jag tycker att de äldre hjälper de yngre väldigt mycket och de yngre börjar ta mer och mer plats. Så jag tycker att vi har en bra sammanhållning i gruppen. Många unga som får komma in i A-lagsmiljön och få känna på det och bidra med mycket energi. Skitkul för det första. Fullsatt. Första matchen i Allsvenskan. Det är skitkul att det drar igång nu. Så jag är väl bara väldigt glad och ser fram emot det. Det är väl att många har väntat på att Allsvenskan ska dra igång. Och just premiär när supporterna får gå från Medis hela vägen hit och sånt. Det är stort och en tradition. Så det är väl det som är speciellt. Nej, alla är taggade. Vi är redo att köra. Det ska bli kul att äntligen komma igång. Det har varit en lång försäsong, så vi alla är taggade och redo. Vi ska väl ta tag i taktpinnen direkt och visa att vi är hemma. Vi kommer gå för 3 poäng och ta tag i tempot, styra matchen. Vi sätter höga krav på oss själva inom gruppen och vi vill vara med och fightas där uppe 100%. Man sätter nivån på träningarna och då ska det ska vara tufft, det ska vara fighter, man ska vara hård mot varandra. Det är så man utvecklas som lag och tar med det till matcherna. Det ska bli kul att se er där. Hoppas ni ger oss den energin vi behöver, eller det vet jag att ni kommer göra. Och så ska vi se till att ta 3 poäng.